Svenska Bordtennisförbundet har tillsammans med MPEG Produktion tagit fram denna DVD som är ett spännande utbildningsmaterial för spelare och ledare. DVD:n innehåller över 50 stycken olika tekniker. Vi fick bygga upp grafiken till menyer och teknikskyltarna. Här ser vi bilder från inspelningsplatsen. Ett önskemål var att få extremt bra slow motion-bilder. För att få det använde vi oss av en höghastighetskamera. Viktigt var också att få med bilder från fotarbetet. Därför placerade vi en kamera vid fötterna. Här ser vi några färdiga moment från DVD:n. Vid slagets genomförande förflyttas tyngdpunkten från höger till vänster fot. Detta gäller om spelaren är högerhänt, annars tvärtom. Bollen slås samtidigt som spelaren är i förflyttning och efter slaget intas utgångsställning så snabbt som möjligt igen. Vi frågade en av projektledarna varför man tagit fram denna DVD. I första hand så handlar det om att vi känner att vi har kommit efter de andra länderna som är våra konkurrenter då, spelmässigt på dam- och herrsidan. Och därför ser vi alltså utbildning som en jätteviktig del i att kunna utvecklas och bli bättre och kunna ta medaljer då, på stora mästerskap framför allt. Sen den andra delen är att vi har mycket klubbar då, som har efterfrågat en sån här typ av produktion. Många som har undrat, när kommer en DVD, har ni inget filmmaterial som vi kan få hem så de kan titta på träningar, på utbildningar och så vidare. Och sen även då ett komplement till våra nytryckta böcker då, för våra egna kurser. Varför valde ni MPEG som samarbetspartner till denna filmproduktion? Bra kontakt, enkelhet, bra struktur. Helt som vi har velat ha det.